Skevt. Såhär. Mm. Emo. Oj. Oj, fel. Skevt. Nu. Kassan. Filmar du eller? Ja. Jaha. Kassan stängd. Ja, för jag sitter här. Boom, bang, bang, boom. Kan jag få svara på Petter nu? Mm. Petter, ja, whatever. Hej. Inte mitt fel. Abom, nej. Abom, bang, bang, boom. Jag måste släcka elden. För vi tänker inte släcka den på, men den kommer aldrig till att tycka. Terminal, terminal stängd. Inget fel att rapportera. Nej. Fan, jag skulle ha tagit med mig min identity-tröja, men den här med streckkoden på, så skulle jag ha sett att det funkar. Det går inte. Fan, det skev. Det är inte mitt fel. Inga fel att rapportera. Jo, ganska många. Jag är det stora felet i liksom sammanhanget. Dura. Gimme. Nej, nu ska Erik svara på sin lilla sätt nu så här.